då ska vi visa hur vi gör en sekvens. Vi skapar en ny test sekvens. Vi har en auto mode. Kan vi börja med att vi lägger in 45 meter. Sky Blue Mine. Markerar vi den. Ingen position. Vi ska göra en positioner. Gör en svepning över fem positioner. Vandring över fem positioner. Markerar den. Insert sequence. Vi vill ha fem stycken sekvenser. Det var lite inte så, det går över tredje sekund. Lika långt som duration. Vi vill ha dem i en sekunds. Vi kör dem i en snabbare takt. Det tar 25 sekunder. Och fem stycken. Får vi fem stycken där. Nu ser vi att de är inte. Ingen av här har en position. Då kan vi enkelt göra så här. Om vi har filter på effekt med no position. Då ser vi bara dem som har. Sen kan vi ta position 1. 2. 3. 4. 5. Vi kan inte väga droppa positionerna. Nu när vi visar alla positioner ser vi att de har positionerna där. Då kan man då sätta vinklingarna på de här. 10 grader höger, 10 grader vänster. Den har ingen vinkling. Den sätter vi 45. Den sätter vi också left 40. Left 45. Då har vi gjort en snabb solfjärd.